Hallå på er och god dag. Jag sitter här och käkar lite lunch. Korv stroganoff. En favorit. Och idag är det fredag. Så jäkla gött. Och jag har lunch som ni kanske förstår. Så klockan är 11:54. Och jag ska ju checka upp min lilla korv stroganoff här. Och så ska jag jobba några timmar till. Jag tänkte kanske sluta vid 3. Det är ju lite extra gött att sluta tidigt på fredagar. Och jag har jobbat ganska långa. Alltså jobbat över en del den här veckan. Så det ska bli väldigt skönt. Och sen efter jobbet så ska jag träffa min kompis Fluttra. Jag sa jag tar med mig en flaska bubbel. Hon sa att hon har kyckling och majs att grilla. Så vi ska ha en liten myshäng på hennes balkong. Jag hoppas att allt är bra med er, att ni har haft en bra vecka. Och att ni taggade på en ny vlogg. Ha vänner, det är äntligen helg. Jag har knäckt en liten dricka här. Jag har duschat och tvättat mitt hår, håller på att torka här, orkar inte föna det. Det är så jävla jobbigt. Jag har sminkat mig, alltså ni ser det, jag behöver kanske inte säga det varje gång jag har gjort det, ni bara, det är obvious. Och jag har valt en outfit. Bara min sån här jeansskjorta och svarta byxor. Och mina ögon ser otroligt gröna ut, det kanske är ögonskuggan och att jag har mascara. Okej, jag tänker att vi väljer örhängen och läppstift på en gång. Ska vi se. Ska jag ha stora ringar eller något litet? Ni vet ju de eviga frågorna. Guld eller silver? Jag tror silver för att det är ju silvriga knappar på den här. Stora ringar kanske? Eller små glittriga? Eller små utan glitter? Det är ändå fredag, vi tar med glitter va? Ja, det blir bra. Alltså jag är inte en sån där person som velar så mycket. Jag är väldigt bra på att ta beslut. Jag bara gör. Jag blir så frustrerad på människor som är så här indecisive och typ, vad heter det på svenska? Obeslutsamma. Och kan inte bestämma sig för någonting, om man ska vela och det är så här. Bara bestäm något för fan. Så blev de. Och läppstift då. Jag gillar ju en penna jag har från Isadora. En sån här stick. Lip Desire Sculpting Lipstick. Den tycker jag är väldigt fin. Undrar om det är för rosa för den här ögonskuggan dock. Det blir bra. Jaha, det var det. Jag funderar nu på om jag ska ta något mellis. För att jag är ganska hungrig. Och vi kommer ju inte äta förrän lite senare förmodligen. För vi ska ju sätta igång grillen och ni vet. Frågan är vad man ska äta. Det blir väl frigg som vanligt. En liten skett. Ibland får jag lite frågor om de här. De är ju från Matteus. Både mina skätter och mina stora tallrikar, de är ju mörk lila. Eller plommon tror jag de heter. Det är kalkon, jag älskar den här. Kalkon pastrami. Den är så god. Så någonting. Mellis klart. Nu ska jag bara käka detta. Dricka med lilla cider. Kolla YouTube. Och så drar vi till Fluttra sen. Då är klockan 17:21. Fluttra har skrivit yeah. Jag har med mig bubblet här i min ryggsäck. Nu ska vi gå och köpa lite cola för att cola vill jag alltid ha. Det ska bli så mysigt att umgås med Fluttra, eller Flurre som jag kallar henne. Och fun fact är att vi lärde känna varandra på Johannas
bröllop. Så vi träffades där. Var vi typ de enda singlarna? Nej, det var vi inte. Men det är oftast mycket par på bröllop, ni vet, i den här åldern. Och jag och Fluttra var där och vi fann varandra och blev BFFs. Right then and there, on the wedding. Och det är så kul att vi har fortsatt att umgås och sådär. Alltså jag tog på mig alldeles för mycket kläder. Jag tog liksom på mig min kappa. Svetten rinner. Nej, men det var bara för att det liksom stod typ 14 grader. Okej, okay, det är helt okej varmt. Men, och så har det regnat hela dagen. Men nu skiner solen och jag är framme vid Flurres hus. Fy fan vad gött, vi sa att vi skulle sitta på hennes balkong och så skrev hon förut och bara fan det regnar. Nu är det värsta soligt. Och asgött lite. Dial the number and press C. Amen. Hallå? Jaha. Den såg så mörkt ut. Number 5. Då är det tjejkväll på G. Felicia Aveklev. Det är dagen efter, det är lördag och jag håller på och steker lite ägg här som jag ska ha på mina knäckemackor. Jag hade en jättemysig kväll igår med Fluttra, men jag filmade inte så mycket för ni vet, ibland så är det bara inte läge att filma. Men vi grillade ju och vi kollade på Masked Singer och vi pratade massor och det var jättemysigt. Drack lite bubbel. Sen kom jag hem och var vaken, svinsent, igen. Och den här gången låg jag upp och kollade på TikTok, alltså. Jävla TikTok, man blir verkligen beroende. Och man tänker att man ska inte vara en sån, man är ändå 29 år. Men jag älskar TikTok. Eller det är en sån här hat-kärleksrelation. I alla fall, nu håller jag på att göra lite frukost här. Chillar i pyjamas här fortfarande. Och vi kommer ha en ganska lugn dag idag. Och sen ikväll är det ju Eurovision-finalen. Jippie, heja på Tusse! Och jag ska hem till Johanna och kolla med henne och några andra. Alltså hennes kille och så ett annat par. Så man är ju 50 julet som vanligt. Nej, jag har ingenting emot det. Så ska vi käka lite mat och så, men det blir ju ikväll. Och vet ni vad jag känner för... som dryck. Det måste bli ett glas O'boy idag. Yes box. Eller har min mjölk gått ut eller? 20 maj. Idag är det 22. Men den luktar ingenting så att då dricker vi upp den. Jag tror vi kör lite vändstekta idag så inte äggulan rinner överallt. Och så vill man inte göra sönder dem. Skål! Alltså, oh boy. Oh! Varm! Nu har jag sminkat mig och klätt på mig. Och jag hade nyss en rant. Alltså jag filmade typ ett 10 minuter långt klipp här på kameran i badrummet. Och sen så raderade jag direkt efter. Och generellt på min YouTube och Instagram så får jag liksom 99% eller 99,9% bara kärlek och positivitet. Så att, och nu hade jag en lång 10 minuters rant om de här... få kommentarerna som jag kan få som sårar mig eller
eller som jag bara blir irriterad på. Och då tycker jag att det är så onödigt att faktiskt lägga energi på det och må då. För att jag reagerar verkligen i affekt och jag bara läste en kommentar så tog upp kameran direkt och bara... Och nu när jag har fått det off my chest, det känns liksom bättre och jag känner att det är onödigt att ta upp det i bloggen. För att som sagt, ni är så jävla fina mot mig och jag tycker inte att jag säger det nog till er, men alltså ni är så fina mot mig. Alltså ni skriver såna fina DMs på Instagram. Men gud, jag kommer typ börja gråta för att jag har fått så himla fina DMs den senaste veckan. Nej men gud, alltså hur mår jag? Nyss gör jag 10 minuter rant, jag är skitirriterad och nu sitter jag här och får tårar i ögonen när jag tänker hur fina ni är mot mig. Jag mår bra. Jag kanske bara är lite så hormonell, jag vet inte. Men jag ville bara säga det. Alltså ni som skriver till mig att ni sträckkollar mina videor och att ni mår bättre av mina videor. Det var en tjej som skrev till mig att hon har ätstörningar och att när hon ser mig typ äta mat och laga mat och så får det henne att äta. Någon person som precis hade flyttat hemifrån skulle ta kökort, blev jättehjälpt av mina kökortsvideor, mina ekonomivideor och sånt där. Och ni som bara likar eller ni som tittar överhuvudtaget, alltså ni... Tack för er. Och det är det jag valde nu istället att lägga fokus på. Istället för att lägga fokus på enstaka kommentarer jag kan få ibland. Men nu lämnar vi det. Tack för att ni finns och tittar i alla fall. Det är ganska fint väder ute idag. Så jag tror faktiskt att jag inte ens behöver någon jacka. Nu tog jag en stickad klänning. Så jag tog en klänning men barbent. Var det här ens fint känner jag nu. Jag saknar verkligen att ha en helkroppsspegel. Åh gud. Det kändes som att den var lite kort helt plötsligt. Okej, jag kommer byta om. Det kändes inte bra. Okej, nu har jag bytt outfit. Och så har jag örhängen från Lillian Rose som jag fick av Ninni i födelsedagspresent. Tack Ninni. Ett halsband från Boohoo. En mysig tröja från Monkey. Och en svart kjol. Vad fint att ha en klädhög här. En svart kjol från... Vad kan den vara ifrån? H&M kanske? Ja. H&M. Det här läppstiftet brukar jag även få frågor om. Det är från MAC. Velvet Teddy. Älskar det. En sista grej. Jag kollar nu på... Big Brother. Och det börjar ju verkligen närma sig finalen. Just nu när jag kollar så är det ju lördag förmiddag. Eller nej, det är det inte alls. Lördag eftermiddag. Och det är Simon, Nardos, Emily och Tanja kvar. Jag hejar på Emily. Jag hoppas verkligen att Emily vinner. Hon är den som är så... Alltså hon är så skön. Och hon, det här att hon är så bitter. Fast hon är ändå... Känns som hon har lärt sig så väldigt mycket under den här säsongen. Och liksom lärt känna sig själv mer. Speciellt nu när de har fått se de här avsnitten. Så jag hoppas verkligen att Emily vinner. Jag höll ju lite på Judith innan. Men hon har ju tyvärr åkt ut. Jag tycker så här. Emily, Tanja, Nardos, Simon. Ja, nu är klockan 16:30 ungefär. Och snart kommer jag bli hämtad. Jag ska erkänna att mitt vlogmode idag är inte på topp. Jag har lite svårt att sträcka mig efter kameran och jag känner mig lite låg så. Men jag hoppas att jag ska få lite energi nu av att umgås med lite kompisar. Det tror jag. Och kolla på Eurovision och äta lite god mat. Men det kan hända att jag inte filmar så jättemycket. Så då fortsätter nog vloggen imorgon i så fall. Man har sådana dagar ibland. Och så får det vara. Energin kan ju inte vara på topp jämnt. Men i alla fall väldigt taggad på Eurovision. Och det ska bli väldigt kul. Hallå vänner. Var ska jag börja? Det är många dagar senare sen jag filmade sist. Jag filmade ju inte så mycket hemma hos Johanna. Vi kollade på Eurovision och vi käkade mat och vi hade en jättemysig kväll. Jag blev på väldigt mycket bättre humör än vad jag var innan. Ni märkte ju att jag var lite låg. Lite dålig energi och så. Men hos Johanna var det jättekul. Sen dagen efter på söndagen så hade jag en skitdag.
Jag var bara sur och arg och lätt irriterad. Och nu så här i efterhand så tänker jag, du hade nog PMS, Sabina. Eftersom jag ena stunden var jättelåg och trött, andra stunden var jag jätteglad, hade jättekul. Tredje stunden var jag skitsur och kände inte för att filma. Inte alls. Jag försökte filma, men jag tror det var måndagen därpå. Jag raderade det jag filmade. Och vet ni, det hände ju typ aldrig. Men mitt vloggmode och mitt vloggflow den här veckan har varit svindåligt. Och jag tror att det har att göra med då att jag var lite PMSig. Jag har filmat väldigt mycket det senaste, så det har kommit ut extra videor. Men jag blev lite trött på att se och höra mig själv. Om jag ska vara ärlig. Men nu har det gått några dagar, jag mår mycket bättre, jag har haft en bra dag idag, det är helg. Och jag tänker att jag bara ska ge er ett avslut på den här vloggen. Och jag tänkte göra det genom att våga mitt hår, för att jag tänkte fixa det idag. Och jag har köpt ett nytt värmeverktyg som jag bara tänkte att jag kunde visa er. Och det är en sån här vågtång. Och jag såg den hos Tan by Clara. Hon och Janni Deler använder tydligen den här. Den är jättebillig för typ 300 kronor från Amazon. Så jag har ingen aning hur bra den kommer funka. Men jag vill ju ibland ha vågigt hår. Jag tänkte att den här kanske skulle funka bra. Ni ser att de här är väldigt, väldigt tjocka. De här tängarna. Så förhoppningsvis ska det ge fint vågigt hår. Jag tänkte testa det nu. Så får vi se helt enkelt. Undrar vilket håll man ska ha den på. Jag är livrädd för att bränna mitt öra. Ah, nej! Alla frisörer nu bara, Sabina, vad gör du? Jag vet knappt själv. Okej. Okay. Fick jag ens med allt? Tror inte det. Ja. Ah. Kan nog hålla lite längre, va? Den blev ju väldigt vågig. Jag vet inte hur fint det är att jag tog så långt ner dock. Men vi kanske vill ha lite plattare längst ner. Jo, men det har ändå potential. Ni känner det, va? Okej. Okay. Testar en till här. Bränn det inte nu. Ja, jag testar att göra detta. Och så får ni se slutresultatet här. Förhoppningsvis är det något fint. Det blev inte perfekt, det blev lite ojämnt på vissa ställen. Men jag får lära känna den här lite mer, tror jag. Kunna få riktigt sånt här vågigt hår och inte så lockigt, om ni fattar vad jag menar. Jag ska erkänna att den var lite jobbig att hålla i. Jag har ju ganska små händer. Och den var väldigt tung. Ja, den var inte så smidig, men det var värt det faktiskt. För jag gillar verkligen den här så här avslappnade känslan, typ som att jag har vågigt hår lite mer naturellt, eller naturligt menar jag. Så att, ja, jag gillar det faktiskt. Den är approved. Jag kan tillägga dock att jag gjorde en riktigt osmart grej. Jag tänkte ju inte på det, utan jag såg ju den här på Tan by Claras vlogg och de bara sa typ, sök på det här. Om det var typ 35 mm wave någonting. Och så var den ju rosa, så det var ju väldigt lätt att hitta den. Så beställde jag den bara och tänkte inte mer på det. Och sen när jag öppnade paketet så är det en sån här brittisk, tror jag det är, uttag, eller vad säger man. Då köpte jag bara en sån här konverterargrej, för jag tänkte att det kan ju vara bra att ha ändå när man väl får resa här i livet. Så den bara man pluggar in då i sitt uttag. Och då funkar det när den kostade 100 spänn på Clas Ohlson. Så det är ju lördag kväll när jag spelar in det här. Typ en vecka efter att vi hörde senast. Och jag håller på att göra lite mat. Och det är någonting så enkelt som
pommes och kycklingvingar. Jag orkade inte göra någonting mer avancerat än så idag. Så där inne är pommesen och kycklingen är där nere. Jag har nämligen fått någon obsession för barbecuesås. Alltså jag är sugen på det. Jag är sugen på kycklingvingar med barbecuesås typ varje dag. Så att idag fick det bli så. Pommes. Så gott. Och det är de här, nu ska jag ta upp en påse från från soporna här för att visa er. Men det här är verkligen de godaste pommesen som finns. Avico, jag vet inte hur man säger. Super crunch premium fries. De blir verkligen riktigt krispiga och goda. Supergott, jag köpte ju dem på Willys, de finns även på Hemköp vet jag. Lägger vi tillbaka dem i soporna. Kör. Så har vi lite pommes här. Så har vi lite kyckling. Så. Och så ska vi ha barbecuesås. Och då gillar jag den här barbecuesåsen. Sweet Baby Ray's. Och med de pommesen så är det dags att avsluta den här vloggen. Vi ses när vi ses. Ha det bäst! Hejdå!